Nu ska jag läsa en text som påbörjades 2005. För alla tusenden, fram och tillbaka till evigheten. Jag vill ha dig. Här kommer natten med din tunga mot mina tänder, din kropp under mina händer. Det brinner så i mig. Det brinner så i mina fingertoppar. De hittar den spända huden mellan dina bröstvårtor i exakt samma ögonblick. Som en liten kinesisk flicka går till skolan hand i hand med sin storebror. De är så små att de inte lärt sig cykla än, så de balanserar på trottoarkanten och det blir rödljus och de stannar i exakt samma ögonblick som en kavajkvinna i klockskor bryter av en klack svär tyst. På spanska i exakt samma ögonblick som en kula sliter livet ur en ung soldat och han fylls av en märklig känsla. En så märklig känsla i exakt samma ögonblick som en fattig mor trycker sitt sjunde barn mot bröstet. Hans första skrik ekar fortfarande i hennes inre och fylld av den allra varmaste känslan viskar hon ömt. Måtte du få det lite lättare än jag. I exakt samma ögonblick som jag kränger av mig tröjan. Dina armar runt min midja, din lukt i mitt huvud, du gör mig alldeles rusig. Mitt finger vågat hela vägen ner längs din mage. I exakt samma ögonblick som mörkret faller över Saharaöknen, som en amerikansk tonåring kontrollerar låset på skoltoaletten, som en sydfransk flicka kastar sig i armarna på sin älskare, han är en illegal invandrare och de älskar varandra, fingrar slingrar sig runt varann, bara månen ser, samma måne som i exakt samma ögonblick letar sig in genom en äldre politikers sovrumsfönster. Han ligger helt naken på sängen, stirrar på den tomma tv-skärmen och funderar på vilken kostym han ska ha på sig imorgon. I exakt samma ögonblick som en gammal kvinna, för 60 år sedan en beryktad skönhet, numera både erfaren och medfaren, kastad mellan livets svårigheter, famlandes efter dess ljuspunkter, drar ett sista rosslande andetag. I exakt samma ögonblick som jag drunknar i dig. Du drunknar i mig. Och det finns bara ett i världen. Bara ett enda vi. Fram och tillbaka till evigheten. För alla tusenden. Här kommer natten.